Vad vill du gifta dig? Du kanske har föreställt dig ett bröllop på en idyllisk sandstrand med en lätt sommarbris. Eller på en båt. Eller ett magiskt skogsbröllop som hämtat från en sagobok. Nu kan du gifta dig var du vill med Bröllop Online. Bröllop Online är en tjänst för dig som vill gifta dig på ett nytt sätt. För dig som vill ha ett bröllop på en spektakulär plats och samtidigt ha råd att bjuda alla dina vänner. Det är kärlek när den är som enklast. Ja. Så, Antonio Gustav Pels, tager du Elinor Monica Lindholm att älska i nöd och lust? Ja, självklart. Kära bröllopsgäster, nu har det blivit dags för att vi tar skål här allihopa. Skål!